pappa. Ska du flyga iväg från flygplatsen imorgon? Ja, det ska jag. Hur länge ska du vara borta då? Bara 6 veckor. Hur länge är 6 veckor? Typ 6 helger. Ja, det är ju ni vet. Det är nu som hjältens riktiga äventyr uppenbaras. Vi måste gå hem nu, Bingo. Det kan vi inte. Jag går inte förbi skatan igen. Och du får inte resa iväg. Jag är ledsen. Alltså, jag vill inte heller åka bort, men jag måste. Men precis när allt är som sorgligast. Bingo! Jag har den perfekta ansiktsmålningen för dig. Vill du höra en hemlis, Bingo? Ja. Jag tror jag tänker strunta i att vara med på den där ansiktsmålningen. Varför? Nej, för jag är inte särskilt bra. Egentligen ska McKenzie se ut som en gepard. Ska jag? Men i så fall kommer ju ingen kunna bli ansiktsmålad. Så blir det nog. Ja, men jag tycker att du måste göra det. Även om jag inte vill göra det? Ja, även trots det. Ja, du har förmodligen rätt. Hur blev det? Ja, jag verkar lära mig. Vi ses då allihop! Hoppas curryn smakar! Vi ses! Och lycka till med skatan! Jo. Alla hjältar lär sig saker längs resans gång. Mackenzies mamma, kan du ansiktsmåla en sak till? Är du redo? Va? Rustad med allt som hjälten lärt sig på färden möter hon sin ultimata utmaning. Sagan slut. Du är min hjälte, Bingo.